Längst upp i norra Sverige, ovanför polcirkeln, finns ett ödsligt område med skogar och kala fjäll. Här och där finns också djupa klyftor och dalar, tillfrusna älvar och sjöar. I de här trakterna bor samepojken Mika. Det bästa Mika vet är att åka skidor i fjällen. Eller att fiska på isen. Eller att fånga en ren med lasso. Han tycker förstås om att leka med sina hundar också. Postbussen kommer en gång i veckan och folk här uppe blir alltid glada när den kommer. Och den här dagen kom postbussen med en beställning på en ren som skulle skickas till en stor djurpark i Paris. Här har två flygbiljetter till dig. En till den renen och en till dig. Hej då, lycka till! Så det är bara att ta med renen till närmaste flygplats, den i Kiruna, och ta flyget därifrån. Men vem ska följa med renen till Paris? Till slut bestämmer de att det är Mika som ska åka. Han är ung och stark och han kan tala främmande språk. Det har han lärt sig i samernas skola. Men först måste Mika fånga en bra ren. Att kasta lasso, det är någonting som alla renskötande samer lär sig redan när de är små. Det tar lång tid för Mika att fånga den ren han vill ha, för den är väldigt snabbfotad.